dem. Det är inte dig det handlar om. Det är hur vi vill att den ska vara. Ingenting är hopplöst och inget är för sent. Ingenting är avgjort än, men mycket står på spel. Framtiden är möjlig varje dag, men någon måste se till att den blir av. När om inte nu, var om inte här, vem om inte vi, det gäller våra liv. Det finns en värld att vinna, finns svår att få. Det är inget fel på jämlikhet och rättvisa som mål. Kris och katastrofer i girighetens spår. Vi vet det allihopa, det finns en annan väg att gå. Framtiden är möjlig varje dag, måste se till att den blir om. När om inte nu, var om inte här, vem om inte vi, det gäller våra liv. Människan har ett ansvar, kan ha en plikt att värna om den svaga, att möta hennes blick, att hjälpa den som plågas eller den som är på flykt, att trotsa flodens virvlar med barnet på sin rygg. Var om inte här, vem om inte vi. När om inte nu, var om inte här, vem om inte vi. Det gäller våra liv. Tack så mycket.